Ja, det var ett tag sedan nu vi hörde R. Kelly och Lady Gaga, Do What You Want. Det var ganska sagt 4:48 sen. För däremellan lyssnade vi på Ed Sheeran och I See Fire. I see fire. Som det heter på mer slarvig engelska. Mm. Lite mer sådär anything goes attitudes engelska. Man går bara... frustar och tuggar sin tomatmacka. Klämma in min macka för att jag vet att det är bra för kroppen. Det är bra för kroppen. Mm. Det är inte så bra för själva talorganet. Men detta är också första gången. Nej, mackor bryter ner folk varje dag. Det är största inkörsporten till mental hälsa. Jag tycker inte det nämns tillräckligt ofta. Ja. Var är det energidryck? Ja, exakt. Kiosken är ju stängd. Vad ska jag göra? Men ibland kommer du ju med dem och du har ju köpt dem innan. Ja, någon har köpt ut till dig. Hämta din energi från det simpla naturväsen som tomaten där. Ja. Mm. Men det jag tänkte på, det var eftersom vi pratade om folk som pratar när de är ensam hemma. Ja. Pratar för sig själva. Just det. Hur låter GV när han pratar själv när han är hemma? Tomattricket, varför du ska slippa säga någonting. Nej, jag läser ett mejl istället. Jag bara släpper det där. Och så är det Irene som har hört av sig skriva tack Irene. För att Irene, inte alls pinsamt att prata för sig själv. 3! Hon till och med sätter det inom citationstecken. Det här är alltså ett aggressivt mejl, det gillar jag. Ja. Bring it, sister. Ja, hon är fruktansvärt upprörd. Och det kan vi säga nu, det är ju det vi vill uppmärksamma. Det är inte pinsamt, alla pratar ju för sig själv. Efter en massa kommentarer om att mitt muttrande lät senilt etc. kom jag på... Hur gammal är Irene? Ja, ingen tänk aning. Det finns en åldersgräns på hur länge det är okej. Ja, du menar att det är bra när man är ung, men när man blir vidrigt. Gammal så bara, crazy cat att det anses vara det. Det är bara att folk på hemmet är lite ensamma, så att säga. Ja. Då kommer jag på ett ganska typiskt politiker- och myndighetssvar. För fan, jag intern utreder! Ja. 1! Det kan man ju använda som. Man utreder så sitt eget psyke lite grann. Om det är någon som kommer på en, för att ja. Om man pratar för sig själv med någon annan, då pratar man inte för sig själv. Nej, exakt. Men då är det ingen internutredning heller. Nej, då är det en duo-utredning. Ja, en slags statlig. Föredrag, skulle jag säga. Blogg. Men man, så använder jag det också. Man muttrar för sig själv för att ta reda på vad man ska säga om man möter en annan människa, så att säga. Ja, alltså jag kom på, jag har gjort en sån intern utredning, alltså jag tog det snäppet längre när det var massa grejer som var så här skitjobbiga och ni vet ibland så händer någonting och sen så när man, försöker man liksom försvara det för sig själv för att man gjorde något dumt och man vet att det är dumt och, man, och varje gång man säger det så skäms man lite för då säger man hur dumt det var men så gjorde man, vet det. Och då filmade jag faktiskt mig själv när jag var så här, nu har det här hänt. Jag gjorde så här och det var sjukt. Och sen så hade jag liksom hela den här dialogen med mig själv. Och sen kollade jag på det och bara, den där bruden är ju helt jävla sjuk i huvudet. Vad har hon gjort? Varför men det var ju så? Bra att videoblogga för sig själv så att säga, innan man lägger ut det. Att någon ska hitta filmen. Jag vet inte hur man raderar sånt där från datorer. Nej, du bör göra det. Jag vet inte riktigt hur man... Ja, det där är vad man lämnar efter sig. Kan man läskigt. Mm. Håll koll på den filen. Ja. Så eller, nu låter det som att jag har gjort något helt sjukt. Ja, nej. Är det ja men det kanske egentligen? Du har. Vi har ju fått, vi pratar ju om lappar också, typ arga lappar. Ja, i trappuppgången. Ja, exakt. Och nu är det någon som har skickat in. Det är gränslöst hört av sig här. Men från Hägersten. Direkt till Kakan. Mm. Nej, här är bara på tal om banala lappar. Det här är alltså till, eller jag ska läsa mejlet först. Det är någon som skriver, hitta den här underbara lappen ovanpå en påse med teck i en kompis trapp. Svidande pensionärskonflikt tydligen, Niklas. Och då står det till namn. Här är det ert gamla duntäcke som din fru namn bytte ut mot mitt som var nyare. Det har legat på balkongen sedan ni flyttade ut. Eftersom ni inte har ersatt mig för det skador ni åsamkat inredningen i min lägenhet lämnar jag in en stämningsansökan till tingsrätten på måndag. Ja, den är hård. Svidande. Ja, den är svidande. Vad har hänt? Pensionärer också, var det inte det? Ja, det verkar... Ja. Alltså, jag vet inte ens vet vad som har hänt där. Byta tecken med varandra och sova på balkongen. Nej, det här är... Skador i hela lägenheten. Jag ser hela lägenheten. En sanitär... Fuck, liksom. Det är ju totalförstört. Nu får vi börja om. Jag undrar vad som har hänt, fast jag ville ändå inte veta. Och det är som när man... Äcklat nyfiken. Så när folk bara, nej men ska du verkligen lämna din 14-åriga son ensam hemma över helgen? Ska du verkligen lämna din 97-åriga farmor ensam över helgen? Jag tror det kan gå. Hon har ju grann. Ska du verkligen lämna duntäcke ensam över helgen?
Det tycker jag känns läskigt. Ja. Ja, det är ju läskigt när liksom tingsrätten kommer in på de här lapparna i trappuppgången, tycker men jag. Tingsrätten kommer ju bara, alltså håll käften. Ja. Vi har andra saker för oss. Ja, eller hur? Vi det tar det här de istället. I tingsrätten. Ja, när man kommer till förhandling. Håll käften. Eller de bara, ole dole doff. Nej, tyvärr. Du vann. Och sen bara dans. Moonwalker möter du lokalen. Mika har hört av sig också kring det här med rösterna i huvudet som måste ut. That's another story, det var honey. Det var min tolkning. Enda gången jag pratar med mig själv, är när jag slår i tårna i vardagsrumsbordet. Mm-hmm. Eller halkar utomhus. Morgonens halkcitat. Oj, på glad hitteboy göteborgska samt steady samtidigt som jag tar långa smygsteg i snön. Annars pratar jag med andra som ändå är udda. Ja, skriver man där också. Med reklampersonen på TV till exempel. Vill du också? Nej, svarar man då. Alltså, det där känner man också igen från TV. Ja. Har du också varit? Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Tack för att fråga. Trevligt. Jag hälsar ju också alltid på programledare och sånt när de öppnar program. Så hjärtligt väl, tack så varmt Peter Settman. Ja. Det har aldrig känt. Och det är lite så här, när det låter också så att man svarar på dem efter varje line så bara are you ready for this? Do what you want with my body. Ja. Nej, vet du vad R. Kelly? Exakt. Jag vet att du want to tap this, men det kommer inte komma på frågan. Och vet du vad? Jag har börjat tröttna på det, för att det har blivit lite vanligt nu. Det känns med som att R. Kelly frågar säger att ja, exakt, just det specifika. Ja. Nej, men vänta, jag måste kommentera låtar konstant. Jag måste bara få säga den skönaste R. Kelly-linen som jag har upptäckt på sistone. Marry that pussy? Nej. Nej. I've always dreamt of going down on a girl that reminds me of me. Oj. Det är väl en dag. Det är inte så sjuk tanke, tycker jag. Det sjuka blir när han byter kön för att få uppleva det. Alltså då... Hör du, vet du, det blir väldigt vig. Det där kommer inte, det faller inte jord. Det faller i transfobisk jord. Du kan säga så. Nej, det gör det ju inte. För då gör man det kanske inte för att uppleva saker med sig själv. Nej, absolut inte. Jag vet inte, bara, Kelly, vill bara säga det till alla där ute. Ja, men absolut. Det var inte absolut så jag menar. Jag ser hur R. Kelly tränar i år på att bli riktigt vig i ryggen. Ja, du menar så! Sen byter han kön. Hastigt och lustigt bara. På en, det kan vara någon weekendresa bara. Och sen så gör han det här som han har drömt om. Och jag såg det framför mig. Och gör en musikvideo med Lady Gaga. Nyinspelning låter. Han bara, snälla, operera om mig. Till hon bara, you can do what you want with your body. I've got my own pussy now. Going down on myself. Då blir jag orolig. Innan dess så tycker jag... Ja, jag är redan orolig för Kelly. Ja, men ja. Nej, det är bara poesi, hörni. Det är bara poesi. Det är bara lite sexistisk poesi. Härligt.
Vi låter den klinga ut riktigt ordentligt här i morgonpasset i P3. Vi fick ett sms som... Det här har ju ingenting med någonting att göra, men det... Säkert hörde vi och dans. Ja, förlåt. Jörgen. Det gick sånt där, förlåt. God morgon, vaknade för 20 minuter sedan ur en väldigt konstig dröm. Jag, David och Ken Ring höll en loppis, sen blev vi rånade. Det var typ allt. Puss på er, Mattias. Bra, ja, Mattias, ja. Ditt referensbibliotek är... För smalt. Alldeles för brett. Ja, det är för mycket. Det är för mycket. Sluta med loppis. Det blir för starkt. Vad sålde vi? Ja, men det är kul när man kan sammanfatta drömmar så här, jag gillar det. Det kan ju vara jobbigt att lyssna på folks drömmar. Det känns som hatar det. Man har hört det också under hela förra året så här, folks drömmar, det är så tråkigt att lyssna på så här. Har du hört det mycket? Jo, men när man lyssnar mycket på podcast till sist har ju liksom ämnena slut, så då börjar folk berätta sina drömmar och så här, och då har det blivit liten trend att uppleva att hata på att folk berättar drömmar. Men kan man stolpa upp drömmar så här på det sättet? Hur då är så här, det var jag, David kan ring, vi var loppis, blev rånade. Tack för mig. Då är det okej. Ja, jag gillar det. Ja. Det är klart att du tycker att det är kul om du själv fick ha en loppis med Ken Ring. Nej, inte, det är själva berättelsen jag gillar. Nej, Jörgen, det där, alltså, jag kom in i ett rum och så det var oklart om det var hemma hos mig eller om det var på jobbet. Det var typ en blandning. Vet du hur det är? Alltså, jag var jag, men ändå inte jag. Ja, men det är som att folk beskriver första fyllan om och om igen. Man säger, jo, men vi vet hur det är, om man nu har provet. Men alltså att man alla har ju varit, liksom, man har varit med om den upplevelsen, så förklarar man det om och om igen. Att det är lite konstigt. Och med liksom, den här som att det skulle varit... Så bara hänt mig. Det var helt sjukt. Exakt. Det var typ, det var jag fast ändå inte. Jag såg mig själv som utifrån. Ja. Fast sen ibland var jag i mig och sen ibland var Ken Ring. Helt. Ja, exakt. Ibland var Ken Ring i mig. Kom du ju. Ja. Helt plötsligt var Ken Ring i mig. Och så vaknade jag och då blev vi rånade. Ja. Alltså, jag gillar den här Tokyo-formen. Rånad efter att strukturerade uppstolpningen av. Du gillar strukturen. Det är den du går igång på. Berätta strukturen. Ja. Men det är som en trailer. Mm. Du säger så här, det här kommer hända. Vill du höra mer? Ken Ring was doing a loppis. Ken Ring, var ni hemma hos dig eller var ni på jobbet? Ken Ring was doing a loppish. David Druid from nowhere. The flea market man. För subtil roast. David Druid from nowhere, så är det där. Du är från Uppsala. Jag försökte göra det. Är det som är nowhere? Att han dök upp. Från Uppsala, va? Det är bara det jag säger. Då står ni själva helt plötsligt. Är du på gång med, du är liksom så här, vill plocka upp en beef. Du har väl varit med när vi beefade mellan, alltså, Lund och Uppsala beefen. Nej, är det våran, alltså, verkligen? Studentstädernas battle, så att säga. Någon annan har haft den innan, om man säger så. Den har varit på tal. Och vi kan säga att jag eller Lund har vunnit den varje gång. Ja. Varför måste det finnas en battle mellan det här? Vem bryr sig? Det är två studentstäder. Ja, men vem bryr sig? Ja, men då kan man ju gå, vad ska man bry sig om överhuvudtaget? Nu kommer tredje parten in i beefen. Vem bryr sig? Det kommer från Stockholm. Gud, vad irriterande. Vad är problemet? Ja, du är inte från Stockholm, du är från Nynäshamn, gumman. Ja. Men när man från Stockholm så är ju beefen med alla andra städer. Så att, ja. Nej, jag upplever att alla hatar på Stockholm. Men här i Stockholm så är ingen så riktigt bryr sig om vem som hatar. Alltså, och det är väl det som är det irriterande är för folk. Mm. Speciellt från Göteborg. Ja, jag sa det. Jag sa det rakt ut. Ring mig då. Ring mig på 07. Nej. Det gör vi inte. Sånt hör du inte på med. Vi gör radio, även tid att prata telefon. Precis. Men hör av igen. 72250. Eller petrimorgonpass@sverigesradio.se. Inte om Kakans hat mot Göteborg. Men om hur för det är för starkt. Fan vad pinsamt det var när ni blev påkomna. Ja. Eller var ni när ni inte blivit påkomna? Nej, men nu vill jag höra. Ja, nu vill jag höra när man, okej. Påkomna med vad som helst, eller? Ja. Ja. Nej. Men var det en ny vinkel på att prata med sig själv? Hur skulle det vara om två personer som pratar med sig själva var i samma rum? Mm. Det kan det vara. Och deras svar prata med varann, förstår du? Det är mer en pjäs, va? Det blir liksom... en oren pjäs. Ja. Ja, jag tänker att det blir någon slags prata med sig själv inception. Ja, liksom. Just det. Man är med i varandres självprat på något sätt. Exakt. Och, ja. Man är inte bara det som ett typ vanligt förhållande funkar. Man pratar lite för sig själv. Behöver... Ibland så träffas man... Åh, man måste tillsammans med någon annan i så fall. Har du träffat min tjej? Nej. Världens bästa person. Prata med henne då. Ja, men jag gör ju det ibland. Ibland hör hon också. Nej, inte prata med mig själv. Så ibland så korsar våra vägar varandra.
Man kan ju ha konstiga situationer med även världens bästa person. Mm. Det är väl, ja, det. Är väl gud, så vad diplomatiskt du är, David. Ja, men det är roligt. Någon måste du sticka in här och reva upp det. Sitter du och rullar sladden här? Ja, han är ju rädd. Påkommen, ja. Det är det vi... Ja! På, vad blev du påkommen med senast? Ja. Och pratar du med dig själv om det efteråt? Michael Moore, Ryan Lewis, White Wolves, 9:54. Klockan är alldeles strax dags för nyheter. Alltså om en liten stund vi ska prata nu. Det är Kakan, David och jag tillsammans med Tiffany Kronlöf. Tiffany Kronlöf fira liksom lördag tillsammans lite grann. Vad har ni på gång resten av helgen?
Resten av helgen. Ja. Ja, jag är här. Jobbar. Är det samma konstellation? Ja, ja. Imorgon. Imorgon också? Ja, jag, mina föräldrar är här. Jag hade utställning och stod vernissage faktiskt i torsdags. De är här. Så jag ska träffa dem lite senare, sen ska jag gå och träna. Mm. Men alltså, nästa gång du har en sån vernissage, kan inte jag bli bjuden då? Eller ja. Ingår men inte alla jag var inbjudna. Nej. Men jag, vart fick jag den inbjudan? Inte hur visste jag om det här? På, till exempel på Instagram, kan du se den om du... Ja, du kanske inte följer mig. Oops, ja, jag vet jag. Inte. Jag vet. Men alltså, det här är tiden du när man inte bjuder in folk personligen, utan du måste själv hålla dig uppdaterad. Mm. Kanske finns något som jag kanske eventuellt kan... Ja, precis. Ja. Alla kan inte bara göra allting för dig hela tiden, Druid. Du kan väl dra iväg ett sms nästa gång i alla fall. Skulle du inte kunna göra det? Vi smsar ju det på natten, jag och Hanna. Jo, men inte om vernissagen. Nej, efteråt, hur kul vi hade just då. Ja. Absolut, jag kan, synd det kan att du göra. Inte kollade upp själv att du kanske borde ha kommit. Mm. Ja, exakt. Ja. Man kan smsa oss också, inte inbjudningar, utan 72250 använder man Petra medanslag och så berättar man när på man kommen, blev jao. Påkommen. Jao! Det kan ju handla om att man pratar med sig själv, som vi har pratat om nu hela morgonen, som, ett, som en galen människa. Det har varit andra saker också. Mm. Jag tänker instinktivt onani. Jag tänker sophantering. Alltså det finns mycket pinsamma situationer kring... Våra liv är så olika. Ja. Vad sa du, sophantering? Ja. Är det det alltså, värsta du kan det kan också vara samma sak. Ja, det kan det. Just saying. Det där är komposterbart, vad håller du på med? Ja, då, där, då blir du röd i hela ansiktet. Det förstår jag. Ja, ja, man skäms ju för sitt avskräde på något sätt. Det är ju så. Ja. Ja, 72250 bättre med en slag påkommen. Jao!
Klockan är 10 här i Ekot. Svenska försvarspolitiker är positiva till att de nordiska länderna skulle kunna turas om att skydda varandras luftrum. Men experter som Ekot talar med tvivlar på att det är möjligt. Anders Nygren, lärare i luftoperationer på Försvarshögskolan, säger att det inte går att skydda norska Atlantkusten och finska östgränsen med Gripenplan i Luleå. Nej, svaret är nej. Anflygningarna är så långa så att det finns ingen praktisk möjlighet att genomföra insatser, vare sig i Finland eller Norge, med trovärdighet om man är baserad i Luleå. I somras så pekade den svenska försvarsberedningen på att övningarna med stridsflyg som de nordiska länderna genomför skulle kunna utvecklas. Så att exempelvis svenska Gripenplan framöver skulle kunna skydda norskt och finskt luftrum mot inkräktare och tvärtom. Men enligt Anders Nygren så är ländernas känsligaste områden för långt ifrån varandra. Finland vill skydda östgränsen mot Ryssland, Norge, Ishavet och Sverige främst Östersjön nedanför Stockholm. Men både Cecilia Widegren, moderat vice ordförande i försvarsutskottet, och Peter Hultqvist, socialdemokratisk ordförande, har argumenterat för att försöka med gemensam övervakning med stridsflyg. Peter Hultqvist. Det är principen det handlar om, att vi på det här sättet tillsammans blir starkare och på ett skarpare sätt tillsammans slår vakt om våra intressen. Ett annat problem är att länderna också måste enas om när ett lands stridsflyg får ingripa i grannens luftrum. Och det kan bli särskilt svårt om exempelvis svenskt flyg ska skydda Norge, som är medlem i NATO. Reporter Mats Eriksson. Minst 10 människor skadades tidigt i morse i sammandrabbningar mellan kravallpolis och demonstranter i Ukrainas huvudstad Kiev. Bland de skadade finns landets förre inrikesminister, oppositionsledaren Yuri Lutsenko, som förts till sjukhus bland annat med inre blödningar. Det var ett 100-tal nationalister som protesterade mot att 3 aktivister igår dömts till 6 års fängelse för att ha planerat att spränga en Lenin-staty. En man som igår föll minst 10 meter från ett hustak i Trollhättan har avlidit på Sahlgrenska universitetssjukhuset i Göteborg när han vårdades efter olyckan, rapporterar P4 Väst. Polisen utreder händelsen som en arbetsplatsolycka. Vädret så, det kommer mycket nederbörd över landet idag. I Götaland främst som regn, men från norra Götaland och norrut snö. I Svealand och norra delen av Västerbottens kusten kan det bli stora snömängder. I Norrland i övrigt halvklart till mulet väder. I Götaland uppemot 5 plusgrader. Från Svealand och norrut väntas minusgrader. Och i nordligaste Norrland lokalt ner mot minus 30. Och Trafikverket varnar för halt och besvärligt vägunderlag över stora delar av landet. Det var Ekot i studion, Katarina Bojve. Det här är P3. Sveriges Radio. Vi älskar ny musik.